Ja. Och det ska du få göra nu, tänkte jag. Är du redo för scenen? Ja. Då välkomnar vi Amanda Fondell. Om Amanda bara kan hålla nerverna i styr och inte vara så blyg utan att ta för sig, då kommer hon att äga ikväll. Jag satt en kväll på ett café och jag önskade att något skulle ske. Jag längtade efter en flicka och vi kunde se bland människors hör jag plötsligt ord, men när jag tittar upp står hon i mitt ord, den enda i sitt slag på denna jord. Hon har ett sätt som varannan att tro de är i himmelen, men det hon vill ha, det gör, men ingen hör, nej ingen ser. De står på sina knän och ber, men det hon vill ha, det gör. Hon slog sig ner och tog i hand. Hon sa, du ser eländig ibland, men jag bara lugn för jag vet, jag är hennes man. Hon har ett sätt som för alla män att tro de är i himmelen, men det hon vill ha, det gör. Amanda, du har ju verkligen fattat vad jag har pratat om. Du övertygar fullkomligt.